Tjena, vi ska i den här filmen gå igenom olikheter och hur vi kan räkna med dem. Då är det fyra nya begrepp eller tecken som vi ska lära oss här. Det första ser ut så här och det betyder mindre än. Det andra ser ut så och det betyder mindre än eller lika med. Då skriver vi det så. Om vi har gapet åt vänster, då betyder det större än. Och gapet åt vänster med ett streck under så blir det större än eller lika med. Vi ska titta på exempel. Om det till exempel står x är större än eller lika med 2. Då står det x ska alltså vara större än eller lika med 2. Då gapar vi mot det stora talet, alltså ska x vara större än. Och så har vi ett streck under större än också, då blir det större än eller lika med. Så i det här fallet så får x vara alla värden från 2 och uppåt. Om det till exempel står så här, då betyder det att x är mindre än 4. Då får x vara alla värden utom 4 och uppåt. X alltså mindre än 4. Vi kan ha ett intervall så här. Att x har hamnat mellan ettan och femman. Men så får vi titta på tecknen här. Och då ser vi att x ska vara större än eller lika med 1. Och mindre än 5. Så x får alltså vara 1 och upp till och med nästan 5. Det får inte vara 5. Det måste vara mindre än 5. Så i det här fallet får x alltså vara 1. Men det får inte vara 5. För det måste vara mindre än 5. Och det här kan vi få problem som olikheter. När vi ska lösa olikheten 3x minus 6 är mindre än eller lika med x minus 2. Det här är som en ekvation då, fast vi har inte något lika med tecken utan vi har ett olikhetstecken. Men vi löser dem på samma sätt som en ekvation. Så vi börjar alltså med att samla ihop våra x. Och vi har flest x i vänster led, alltså samlar vi dem där. Då får vi ta väck dem i höger led genom att ta minus x på båda sidor. Då har vi alltså 2x minus 6 är mindre än eller lika med minus 2. Och så vill vi då samla ihop xen för sig själv. Då vill vi få väck minus 6 i vänster led. Och för att få väck det så tar vi och adderar 6 i båda leden. Vi får 2x är mindre än eller lika med 4. Och för att få väck 2an framför x så dividerar vi med 2. Så x är alltså mindre än eller lika med 2. Det betyder lösningarna till den här olikheten funkar så länge x är 2 eller mindre. Vi kan testa att sätta in, om vi sätter in till exempel 2 i den här olikheten istället för x, då blir vänster led mindre än eller lika med det högra ledet. Om vi däremot sätter in ett värde som är större än 2, då stämmer inte den olikheten. Så i det här fallet så stämmer alla x från 2 och neråt. Det finns en sak som vi ska komma ihåg när vi löser olikheter på det här sättet. Det är att om vi skulle dividera eller multiplicera med ett negativt tal i vänster led och höger led, så måste vi vända på olikhetstecknet. Alltså om vi dividerar eller multiplicerar ett negativt tal i vänster led och höger led, då får vi vända på olikhetstecknet. Vi ska visa varför. Om vi till exempel har talen 3 och 7 och så ska vi sätta ut ett olikhetstecken mellan dessa talen, då får vi sätta det så här. Det ska gapa mot det stora. Så här står alltså 3 är mindre än 7. Och det stämmer ju. Men om vi skulle få för oss att multiplicera med minus 2. Ja, nu hamnade vi på... ja, det här blir fel. Vänta. Det ska stå minus 2. Så, nu har vi multiplicerat med minus 2 i vänster led och i höger led. Och
Det ger oss 2, minus 2 gånger 3, det är minus 6. Och 7 gånger minus 2, det är minus 14. Nu står här, minus 6 är mindre än minus 14. Men det stämmer ju inte. För minus 6 är inte mindre än minus 14. Och då måste vi vända på det olikhetstecknet. Så vi får att minus 6 är större än minus 14. Alltså när vi dividerar eller multiplicerar med ett negativt tal i de båda leden, då får vi vända på olikhetstecknet.